Hej alla tittare och välkommen till en wrestlingmatch som jag ska spela i WWE 2K19 till PlayStation 4 mellan John Cena och Seth Rollins. Och det här är, tror jag, är ett intressant möte i wrestlingvärlden, så vi kör igång här. John Cena, som jag har läst tidigare om att han var tänkt för en roll som spelfiguren Duke Nukem. Men i nuläget har det varit oklart om det kommer någon Duke Nukem-film och om John Cena tänker spela rollen. Så det är lite oklart vad jag har läst om denna person. Om du undrar vad är det för musik som brukar spelas, så är det en sorts rapplåt som spelas varje gång John Cena gör entré. Om jag har läst rätt så är han väldigt populär i WWE. Och jag har sett några en häftig entré där det fanns flera som var utklädda som honom och som viftade med handen framför ansiktet. Som brukar vara någon så här återkommande image han gör. Och så nu kommer hans motståndare, Seth Rollins. Seth Rollins has made a career out of taking risks and seizing opportunities. Så är det dags för match här. John Cena mot Seth Rollins. And we're underway. Looking at these two men, I don't think there's going to be anything traditional about this one-on-one matchup. Jag bara väljer en slump av de här knappar som visas på skärmen. Vad är det de gör för något här? Jag hör att publiken stöttar John Cena, så han är väldigt populär. Så. Vad gör du? Oj, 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 vilket tryck! Ah!
Aj, aj, aj. Där det blev en rejäl käftsmäll för John Cena. Det är lite en knepig grej man gör med det där hjulet som jag som nyligen visades. Det är lite svårt att bemästra. Naja, det är lätt för mig att smita, men när jag ska försöka fånga så är det svårt. Motståndaren så är det svårt. Wow. John Cena visar verkligen att han inte vill ge upp. Wow. Aj, aj, aj. Det där måste göra ont. Oj, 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 vilket trick han gör. Seth Rollins. Wow, det där blev en rejäl smäll. Och vad gör John Cena nu? Oj, oj, oj. I benet. Låt oss se vad han gör för finisher här. En, två, tre. John Cena har vunnit. Ja, hopp, det här har varit en intressant match och jag hoppas att ni gillade denna och se gärna med andra, för jag har andra wrestlingmatcher upp på YouTube. Vi ses på återseende. Hej då!